Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Henrik, först och främst, när ni har fått kika på matchen mot Färjestad, vad har ni noterat då? Noterat att vi möter ett, eller egentligen att det är två bra lag ute på isen på lördag där, men vi blir straffade när vi gör en del misstag i vårt spel utan puck. Och de lägena tar Färjestad vara på. Sen ser vi också att med lite mer effektivitet från våran sida så hade matchen kunnat se helt annorlunda ut. Men en del saker som vi behöver rätta till, en del saker som var bra som vi tar med oss. Så att vi får gå vidare från det och surt med förlusten lördag eftermiddag, men så är livet emellanåt. Man får inte alltid som man vill. Och vad är det som var det positiva från matchen? Ja, men positiva tycker jag är, en del tycker jag är faktiskt vårat powerplay-spel där vi skapar väldigt mycket chanser i de första powerplayerna. Sen gäller det naturligtvis att sätta dit pucken också. Sen att vi gör 4 mål på hemmaplan, det tycker jag också är en styrka där vi ser att vi kan producera framåt. Sen naturligtvis vill vi inte släppa in 6, det blir obra i längden, men det är väl några av de positiva delarna vi tar med oss. Dessutom så rätt fina mål. Vi har kring målgården, vi har direktskott, vi har Einars hårda och också, ja, men målgården var ju på Lilja också. Ja, absolut. Det är ett jättefint mål som Lilja får göra. Kul för han tycker jag när han kommer in och har varit extra forward och kört på extra på träningar och så kommer in och tar chansen och får göra ett mål. Det är jätteroligt. Det är en fin framspelning av Freddy där. Så att, men en del fina mål, men som jag sa... Det hjälps inte om man släpper 6, så vi måste snygga till en del saker i defensiven och men fortsätta producera. Nu möter vi Skellefteå, vad tänker du kring motstånd? Skellefteå är alltid ett skickligt lag, många bra forwards. Vi vet, det är en derbymatch, härlig karaktär på matchen, så att det brukar vara jämna och hårda matcher och det tror jag inte kommer att vara någon skillnad imorgon kväll heller, utan det gäller för oss att visa upp oss från vår bästa sida imorgon kväll. Vad känner du blir nycklarna? Nycklarna blir, som jag sa lite grann, det vi pratade om här, att snygga till de här sakerna, det vi slarvade med mot Färjestad. Lite positionsspel sen naturligtvis, att vi fortsätter ha ett driv framåt och spela vårdat med pucken. Kommer till mycket avslut och sen ta vara på de chanser vi får i offensiv zon.